Hej allihopa, då kör vi in till Roll to Commander här. Med Puman är med igen. Så ska vi ska köpa Ghost, för jag blir så trött på att alla vet vad man är hela tiden. Så jag ska ha det på två klasser tänkte jag. Och sen ska jag ha... Nej, den ska vi inte ha Ghost på. Den ska vi ha Scavenger på. Sen ska vi döpa den här, Ainfielden. Vad tycker du den ska heta, Jakob? Va? Jag vet inte. Hyfsat snabb kan det inte. Nej. Skjut heter den. Okay. Skjut! Ja, jag ska se mer vad jag fick. Jag fick ett nytt vapen, just det. Jag fick Watt 2000. WA 2000. Det vill vi inte ha. Sen fick vi kontrakt, men de vill inte ha. Sen fick vi äntligen lite killstreaks. Och... vi, eftersom att jag inte vill ha care package, jag tror jag är för mycket kant i UV så länge eftersom jag inte har så mycket pengar. Sen kan vi kolla lite challenges, det blir bra det. Vi ska se här, spy plane, kant i UV, lalala, oh, där var någonting. En attackhelikopter till. Lite vapen, jag tror vi kör med MP5K. Plocka upp lite med sådana. Sailor Hand Pro vill vi ha ganska snart. Det går ju väldigt fort att få Sailor Hand Pro på det. Okej. Ja, vi kör på. Vad ska vi köra, tycker du? Kör väl en Team Deathmatch kan vi göra. Ja, kan vi göra. Vi kör en Team Deathmatch. Åh, in i banan direkt. Det här kan inte sluta gott. Vi får se. Jag har lockiga öron. Va? Jag har lockiga öron. Jaha, jag har lockiga öron. Nej, inte riktigt. Ja, här ligger vi under då va? Hämtar den ner på försäken. Ja, det är en utmaning. Åh, alltså nej, de är... Ja, jag vet att du fick spana där och ingen annan. De är i mittenhuset och här vid mig, vid dig också. Jag såg två stycken. Där var en. Level 2. Jag ska se. No one here. Jag tror de är i mittenhuset och har tagit ut en claim. Vad fan gömde han sig? Ah, den lilla sneaky bitchen. Satt i spön och kappade med en ghost. Oh, jag såg en. Åh, han var. Det är två stycken där. Åh, vad störande. Va? Sköt för 40 gånger. Okej, han skulle skoppla. Åh. En är precis 15. Vi ska se. Han har givetvis Ghost, tror jag. Vi ska se om vi kan få honom. Jag tror han sprang hit. Alltså. Alltså, mina kulor, de är så dåliga. Throw a grenade! Men vafan, hur många skott ska du skjuta? Upp här, hoppas jag den här. Här var den. Jag skjuter sen ungefär så många gånger man behöver, så börjar ladda om och bara, vad händer då? Ska vi se vad de är? Fick vi en kobra? Ja, men det har jobbat. Oh. Oh. Oh, spring. Nu ska vi se vad de är. En är där inne. Oh, dålig kast. Haha, ska se om de kommer här.
där, vänta nu. Oh, där kommer den. Kom till. Där. Jajamän. Fick vi en fin kill till. Jakob dog. Alltså det här second chance är patetiskt. Så vi kan komma runt dem. Coming around them. Ska se, jag tror det är den här. Där brukar sitta folk här. Ja, en Claymore helt random utsatt. Nu ska vi se. Jag vet inte vad de är. Jag tror de är på sin, den andra sidan bara. Ja, de springer upp i mitten nu. Jag snipade med på andan. Du har inte en Blackbird att bjuda på? Nej, jag kan inte få min bil nu. Åh nej, alltså nej, säg att han fick en killstreak nu. Jag vet inte. Vad de kan nå. Åh, guldgallig hittade jag. Riktigt fin. Nu ska jag smeka på, som Jakob brukar. Ja. Stroking my gun. Så snälla, du. Ja, vi står inte katt dem, Jakob. Vi står inte katt dem. Vi ser. Alltså, en stor jävel. Alltså, jag måste kolla. Vad fan? Åh, var kom den ifrån? Nej, det var inte den han slängde. Det är bara skit då. Va? Nej, den, nej, den. Fan, 2 skott till. Nej, jag dör 2 skott. 20. Jag dör direkt. Jag vill inte ens överlucka. Jag tar han. Åh, på fickan. Got him. Oh shit. Ja men jag sprang ju förbi. Jag sprang ju förbi. Ja, oh, vi ligger under med bara någon kill. Kom igen Jakob. We can do this. Ja oh, men den sköt väl jag ändå först. Den här vill jag se, den här killcam. Oh hej. Oj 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 oj. Här brann man rätt. Skit ner. Alltså varför har man egentligen det som så här, något skällsord? Jag vet inte. Det är ingenting man kan styra över. Nej, det kan man verkligen inte. Hopp. Oj för fan, det är en jävla kar. Kolla handen. Nu vet jag inte vad de är. Jo, där var en. Ja, där är en. De är, ja, han är uppe. Fan, nu är det lika, nu är det lika. Kom igen nu, vi kan vinna det här. We can do this. Ja, vi fick han. Nu lider vi. Nej, lika fortfarande. Ja, spring inte rätt ut när Jakob och dör. Kom igen. Ja, nej, vi ligger under. Vi kommer förlora. Ja. Nej, vi vann! Och jag fick sista killen. High five! Oj. Och jag fick sista. Och den här aimen alltså. Oj. Headshot! On, bitch! Tyst med dig. Vi vann. Oj. We are champions. Avslutar vi episode 4 här. Vi fick en mack, fick vi. Och ingenting mer, det var ju snällt.